Lotta Engbergs brutalt ärliga svar om Mikael Sandström, det blir... Mikael Sandström och Lotta Engberg har hittat kärleken i varandra. Och vi, det svenska folket, har kunnat följa deras kärlekssaga via sociala medier och kvällspressen. Båda två har talat mycket om hur den andra förgyllt livet för dem. Det har inte undgått att här är ett par människor som fallit fullständigt pladask för varandra. Det är därför ingen överraskning att Lotta ger sitt kärleksliv 5+ i en intervju med Aftonbladet. Det blir en femma för att det är fantastiskt att som 60-åring kunna känna kärlek till både barn, barnbarn och till en partner och känna att det pirrar till i magen, säger Lotta. Enligt Lotta har varken hon eller Mikael svårt att hålla kärleken vid liv. Den sköter sig själv väldigt väl för tillfället. Vi är ju ganska nya. Vi har varit tillsammans i snart 3 år, och jag är fortfarande nykär, så vi behöver inga knep för att hålla igång, säger Lotta till Aftonbladet. Att göra saker tillsammans med Mikael gör det dubbelt så roligt. Mikael Sandström och Lotta Engberg vägrar gifta sig. Nu undrar alla, när ska turturduvorna gifta sig? Svensk Dam ställde frågan direkt till Mikael. Vi på Svensk Damtidning har ställt frågan om giftermål direkt till Mikael. Då lät det inte aktuellt. Nej, inte i nuläget. Vi har det så bra så, vi ska inte. Vi har ett vinnande koncept, säger Mikael i intervjun. Var sak har sin tid. Jag vet inte vad framtiden för med sig, men just nu så är det bra som det är. Lotta har varit inne på samma spår. Vi har sagt att om vi gör hole in one samtidigt i samma hål så gifter vi oss, haha. Vi tycker faktiskt inte att giftermål är så viktigt. Vi tycker om varandra lika mycket ändå. Vi har det väldigt bra som vi har det, har Lotta sagt till Kungälvsposten.